Tjena alla drömhusare. En liten update här då. Vi tänkte ju att vi skulle få färdigt det här köket. Det var ju det som var ambition, att det skulle vara klart nu. Vilket inte har gått som ni har sett när ni har kollat de andra avsnitten. Det är en paus där och då tänkte vi går upp och gör en toalett där uppe så att vi kan ta bort avloppsröret och fixa med det. Vi tog hit en snickare som skulle hjälpa oss att kolla lite på hur vi skulle kunna tänka och så. Och han säger då att men det är nog bäst om vi börjar med taket, för att taket behöver också bytas. För att det är tråkigt att göra ordning ett helt nytt fint badrum där uppe. Om det sen visar sig att vi måste göra om taket och kanske gå ner in i taket och som göra sönder badrummet där. Så att återigen måste vi tänka om. Just nu står jag i mitt och Elinors sovrum som vi ganska nyligen har liksom piffat till. Vi har inte fixat det, liksom vi har bara flyttat in i det i befintligt skick så att säga. Så nu tänkte jag så här, vi får göra om det här först så att det här får bli Emils rum. Och sen efter det så ska vi gå in i rummet bredvid här, får vi göra ett badrum här nere först. Jag hoppas inte att det här rummet kommer ta så lång tid att göra. För att det här är egentligen bara att byta ytskikt och så ska vi ta upp den här plastmattan och slipa golvet under. Så att i bästa fall så går det här ganska snabbt och problemfritt. Och nu är det så att jag har 2 timmar på mig ungefär när Fred sover. Och jag tänkte också att jag skulle försöka överraska Elinor med det här. Hon vet inte om att jag har börjat med det här just nu. Så att jag hoppas att hon blir glad när jag kommer hem. Hon tycker att det går lite segt. Jag hoppas att hon kan känna att wow, någonting händer. Så jag får se hur mycket jag hinner idag. Men först, det här funkar ju inte. Yeah! Ja, men då kör vi. Börjar med att tömma det här rummet så får vi se hur snabbt jag kan ta mig fram. Sådär, det gick ju ganska snabbt och smidigt ändå. Då ska vi fortsätta med att se om vi kan få upp den här plastmattan någonstans och kolla hur golvet ser ut under. Det är alltid kul och spännande. Måste säga att det känns lite drygt att hela tiden behöva liksom börja om och att vi hela tiden bara river. Men för den här gången och det här rummet borde vi faktiskt kunna göra färdigt och det känns väldigt bra. Jag tänkte att vi kan börja här i hörnet runt den här murstocken. För här är det säkert lite lättare att komma åt, hoppas vi. Vi får se. Men hörni, kolla utsikten här bara. Ser i alla fall ut som att det är trägolv här under. Om ni kan se någonting, jag vet inte. Springan här. Måste få bort den här för att kunna få bort mattan här nere för den ligger över. Så vi behöver ta bort alla golvlister, alla lister här runt för att se om vi kan komma åt. Den här kan vi sätta tillbaka sen bara. Men måla kanske. Då ska vi se. Behöver ta bort den här också. Okej, då ska vi se då ifall vi kan komma åt på något sätt. Få upp den här mattan lite grann och se vad som är under. Det var väldigt det. Där har vi den. Ska vi se. Här vid murstocken kommer vi faktiskt in lite grann. Se ifall det lossnar. Här har vi spånskivan då. Som ni ser. Som det varit på de andra rummen också. Så bara se om vi kan hitta en skarv som vi kan bryta upp. Det var lurigare än vad jag hade tänkt att komma åt här. Men nu, titta, nu börjar det bli spännande. Äntligen har jag fått upp ett litet ställe och här ser man ett gammalt trägolv. Så får vi se hur det ser ut.
härligt, det här är så sjukt gött. Det var ju precis det här vi hade hoppats på att vi skulle hitta här. Och det är inte så himla mycket spik i heller. Utan det är bara lite grann. Supergött, så kul att få hitta det här. Jag var lite orolig för att det skulle vara ett stort hål i golvet här om det hade stått någon kakelugn här en gång i tiden. Men det verkar inte som det har gjort i det här hörnet. Så. Hörni, Fred har vaknat, mina 2 timmar är slut. Men ni ser vad bra det blev. Allt trägolv är framme. Vi har klarat det. Ja, hej, vi klarade det, Fred. Nu har vi sopat golvet här, jag och Fred. Och det är ungefär 2 timmar kvar tills frugan kommer hem. Så att det börjar närma sig. Jag måste hinna fixa lite här ute också för att hej kommer hjälpa mig. Det ska bli kul att se hur hon upplever det här när hon kommer hem. Men nu tar ner dammsugaren, dammsuger lite och sen ska vi skura. Eller hur, Fred? Måla taket första gången. Hon har som snygga målarhatt. Jajamensan, målarmössan är på. Ja, mamma ska måla. Ja, taket. Där ja, där är taket. Bra. Skada i golvet och så har de lagt in en annan liten konstig ful bräda här som vi tänkte vi skulle försöka bryta upp och kolla om vi kan hitta en bit på bygghandeln som passar lite bättre. Vi kan bli av med den här glipan här, bli av med den här glipan här och kanske flytta in det här så att det kommer tajtare. Så får vi se om vi lyckas med det. Ska du ha den? Så. Mamma, titta. Jag har tagit upp den här golvbrädan som förmodligen har suttit längst in till väggen tidigare, så är det gamla elementhål här. Och vi hittar också gamla elementrör här, ser ni att det saknas lite isolering jämfört med de andra facken. Det är härligt gammalt sågspån. Så nu är tanken att vi ska flytta den här brädan ut hit, sätta den här så att golvet blir mer helt med de här gamla brädorna. Och sen får vi försöka köpa någon liten skarvbit som kan få plats här emellan. Och så får vi fylla i lite här med någonting. Lite mer. Så det blir lite mer ljuddämpning neråt. Så jag får sticka till bygghandeln, köpa en bräda och Elinor fortsätter att måla taket. Ja, då har vi lyckats köra på ganska bra idag ändå, måste jag säga. Taket är halvfärdigt. Det ska bli färdigt innan vi ger oss för dagen. Allting är borta från golvet och jag har varit på bygghandeln, fixat den här. Så vi har koppat till. Så nu återstår det att försöka få ner den i det här spåret här. Laga golvet så gott det går innan vi hämtar slipmaskinen imorgon som vi har hyrt för att kunna slipa av det här golvet. Så att nu ser vi om vi kan lösa det här. Förhoppningsvis ska det gå lite smidigt. Men det gör det ju nästan aldrig.
Men vi hoppas på det. Det var ju så sjukt nära att brädan gick ner, men sen kom jag på att jag glömt ta bort den här lilla kanten som är här. Så att om vi knackar bort den över hela så att det blir så här, så tror jag faktiskt att vi får ner den. Så att håll tummarna. Ska vi se ifall den går ner. Hur går det med målningen? Ja, det är som en dans det här då. Kan du visa hur det går? Nej. Men det blir vitt. Vitt och fint, vilken skillnad. Oh, ja. Det är stor skillnad alltså. Yes, härligt. Då har vi jobbat färdigt för idag. Och vi hann med det vi vill göra. Och det blir också avslutet på det här avsnittet. Vi fick i en brädbit här. Och det ser faktiskt, som jag får säga det själv, bättre ut än jag hade hoppats. Och taket är färdigmålat. Första strykningen av 3. Och det är så enorm skillnad redan. Det är redan så mycket ljusare. Om ni hade bara varit här och sett den här skillnaden så. Ja, nu är man sugen på att få måla alla tak i hela huset och få börja göra hela huset. Äntligen ett rum som har gått enkelt och smidigt. I alla fall än så länge. Ja, vi ses nästa gång. Då slipar vi det här golvet. Just det, jag glömde en sak. Jag glömde ju tacka den där mannen som jag inte kommer ihåg vad han heter, som jobbade på K-bygg, som kapade till den här brädbiten åt mig. Han tog fram sågen, körde den på båda sidor. Jag hade mätt ut innan 7,5 cm och som du ser, den sitter ju som ett smäck här. Så tack till dig på K-bygg som hjälpte mig att få en så bra bit som passade så bra.